Uppgift 4 så ska vi ställa upp ett ekvationssystem. Vi har en kille som köper lösviktsgodis. Han ska köpa 5 hektar. Han har 30 kronor totalt att handla för. Och det finns två olika sorter med olika pris. En kostar 8 kronor hektar och en kostar 5 kronor hektar. Så hur många hektar ska han köpa? Vi ska ställa upp ett ekvationssystem som om man löser det ger svaret. Men vi ska bara ställa upp ekvationssystemet. Och då har vi två olika saker att förhålla oss till. Vi har vikten och vi har priset. Vikten, vad finns det för samband där? Ja, om vi kallar att han köper x hektar av den dyrare och y hektar av den billigare, så får vi att vikten totalt är x plus y. Antal hektar av den dyrare plus antal hektar av den billigare ska ju totalt bli 5 hektar. Om vi tar hänsyn till priset så ska han köpa 8 kronor hektar kostar den dyrare. Så då har vi 8x plus 5 kronor hektar av den billigare, 5y. Och det ska bli 30 kronor. Och då har vi ekvationssystemet där. So.